Okej, jag måste bli större. Om oh, nam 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 nam. Jag äter upp alla gubbar så blir jag större. Åh. Oh. Jag är riktigt fel på det här. Ingen kan nå oss. Alla gånger jag har sagt yes. Där får du. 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 Så, vi måste försöka bli så stora som möjligt här. Och vi byter färgning. Wow, hur ska jag kunna ta alla de här då? Okej, jag tror det smartaste sättet är att wiggla fram och tillbaka sådär. Jag har inte tillräckligt snabba fingrar känner jag direkt. Okej, wow, diamanter. Vi måste ta alla diamanter. Nice. Wow, är det en boss? Skojar du med mig? Redan en boss? Okej, vi ska se. Vi ska tappa honom. Boom, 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 boom. Vi trycker allt vi har nu. Wow! Okej, det verkar alltså som att det är en multiplier här också som gör att man får extra bonus. Okej, så nu kan man alltså uppgradera sin gubbe också. Vi uppgraderar kicken. Hur mycket pengar? Och hur mycket pengar som helst? What? Okej, vi uppgraderar det som går. Boom, nice, nice, nice. Jag tror det där var allt vi kunde uppgradera. Woo! Nu kör vi. Så, jag undrar vad som händer om man är ett sepikul nu och går på en grön. Oh, okej, man får minus då. Vi vill inte ha minus. Det är en sak som är säker. Okej. Vi ska se här. Så, vi ska försöka följa upp den här mätaren så gott det går fram till vi kommer till bossen. Nej, jag missar hela tiden. Vad håller jag på med? Diamanter är viktigt, det är det vi uppgraderar sen med. Tjenare mannen, hur är läget med dig? Jag ska bara smeka dig lite på kinden här. Okej, okay. Wow, kom igen nu. Flyg iväg, långt bort. Gången 4,2 är helt okej för att vara nybörjare tycker jag. Så om vi uppgraderar kicken, då kommer alltså bossen flyga längre bort. Och då, jag tror vi uppgraderar allt på kicken så att det får en riktigt bra avslut sen när vi kommer till bossen. Okej, nu kör vi nästa runda. Nu ska jag försöka fånga alla gubbar. Vänta, det är en vägg där. Det är en vägg där. Wow! Okej, jag flyger. Nej! Åh, nej. Alltså, okej. Man ser på färgen där vilken färg ska bli här näst. Så jag antar att det är så vi får tänka. En nyckel. Nice, boom. Boom. Går det att ta alla där ens? Jag vet inte riktigt. Men nu ska vi se här. Vi köttar på bossen. Och nu borde vi kunna få iväg han. Boom! Kom igen nu. Oh, nästan igenom den första väggen. Skojar du med mig? Okej. Nice doodle. Vi kör på det där. Och nu skulle jag vilja se. Vi har samlat ihop massa nycklar. Verkar det som. Och vi får öppna upp en kista. 160! Vänta, det var ganska bra va? Vi öppnar upp en till. 170! Jag vet inte riktigt vad den bästa är, men vi tar den där också. Woo! Vänta, vad är det där för någonting? En hatt? Vad gör en hatt? Skriv i kommentarsfältet ifall du vet vad hatten gör. Okej, all right. Okej, det är kosmetika bara. Men gör det någonting extra med? Jag tror inte det, men då är väl snygg ful hatt. Det har vi faktiskt på oss. Vi uppgraderar kicken lite grann, vi uppgraderar vår multiplier lite grann. Boom, boom, boom. Och då kör vi igång nästa runda. Och den här gången ska jag vara 100. Åh, nej, okej, jag failar igen. Men, okej. Vi måste sikta på nästa runda och försöka vara 100%. Vänta, växer jag nu? Wow, jag växer väldigt, väldigt mycket känns det som. Okej, det är ganska nice för när vi kommer fram sen till. Oh, okej, vi suger in allt vi har. Bubbly bang, vi kommer fram till en viking. Åh, nej, du är stor. Oh, woo, okej, du kan inte träffa mig. La, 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 la. Boom, boom, boom. När han har minst anare, då smäller vi till han. Åh, nej. Åh, ah! Nej. Han är galen. Vi ska fortsätta smäska på honom. Okej. Han mår dåligt, han mår dåligt. Vi mår bra, vi skickar iväg honom. Bye bye bossen. Okej. Oh, vi fick en ny hatt. Och vad sägs om min hatt jag har på mig nu? Det är typ en jubba 2 med keps, okej. Vi har inte gjort den än, men jag satte dit den bara för att jag ville se det. Vi ser det bra ut hörni, jag tycker det. Vi ska nu uppgradera kicken en gång till. Och vi uppgraderar lite multiplayer en gång till. Och så tar vi resten av kicken. Så där nu är vi redo att köra mina vänner. Boom, alley, bang. Okej, nu ska jag vara Mr. 100 Pro. Men du skojar, jag missade den första direkt. Alltså jag är lite dålig idag. Jag ska erkänna det, jag är lite dålig, men det är okej. Wow, okej. Om ni vill ha ett pro-tip i det här spelet mina vänner. Då är det, gör inte som jag gör just nu. Men det ska nog gå bra, det ska nog gå bra. Gul, okej, då ska vi köra en gul nu. Boom, bam, bing. Oh, nej jag missade nyckeln. Rackars bananer. Men det är lugnt, vi ska nog kunna smälla till den här bossen ändå. Du tror det är så himla cool va. Okej, nu vill jag en bra multiplier. Boom. Rätt igenom väggen. Det där kan inte vara särskilt skönt. Han kommer vakna upp imorgon och ha lite ryggont tror jag. Men det var det lätt värt. Vi fick in 500 coins. Vilket är väldigt, väldigt bra. Uppgradera lite till. Boom. Uppgradera den. Okej. Jag har inte pengar för den. Okej, nej. Vi vill inte uppgradera den. Så, nu kör vi nästa runda. Och det här verkar vara en specialrunda. Ser ni?
Man ska bara fånga diamond. Jag gillar det. Okej. Okay. All right. Boom, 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 boom. Okej, vad är bästa sättet för att ta alla diamonds? Jag fattar inte. Okej, jag är nästan på att ta alla. Det var helt galet. Okej, boom. Oh, nice. Okej, vi får en bonus nu. Och vi tar nyckeln. Och den där tog vi allihopa. Och vi kom fram till kistan nu. Vad gör kistan med någonting? Ska vi slå den? Nej. Jag fattar inte att man skulle slå på den. Vi var lite sega där, men vi hittade en kista full med diamonds. Vilket kommer göra att vi kommer kunna uppgradera oss ytterligare en gång nu. 1400 coins, eller diamonds. Okej, vi köttar på. Vi kör multiplier, sådär någonting tror jag. Boom. Nu ska jag ta alla gubbar som man kan ta. Okej, nu ska vi fokusera där. Okej, bra. Det här är ganska enkelt. Ska vi gå upp eller ner? Okej, vi går alltid upp. Det känns som att upp är den smarta vägen att gå. Vi tar den. Boom, tar alla diamanter där. Bam, rätt igenom väggen. Inga problem. Vi blir en orange gubbe. Vi har tagit alla gubbar hittills som man kan ta. Mina vänner, nu är den gul. What? Jag får bonus! Okej, kunde dig. Jag tror vi tog allt man kunde ta. Och nu bara smaskar vi på honom. Vi måste få en bra multiplier på den här. Jag tror faktiskt vi kommer på det. Boom! Bye bye! Rakt igenom väggen. Bask! Vänta, kommer vi inte längre än sådär? Vi måste komma längre än sådär. 6,8 i multiplier. Woo! Och nu har det blivit dags igen att öppna upp lite kister. Okej, 160. 145. Och vart är det bästa priset? Jag vet inte riktigt. Räckas på någon. Okej, det var ändå helt okej. Vi fick lite extra diamanter. Så nu borde vi faktiskt kunna uppgradera ytterligare en sväng. Och det ska bli väldigt, väldigt kul att se nu. Jag vet också att jag har fått några extra hattar. Vi ska se nu. Wow, skojar du med mig? Jag ser ut som polisen. Wow, okej, vi hann inte uppgradera. Strunt samma, vi kör igång tydligen. Där ska vi gå. Boom. Bli grön. Bam. Okej, såg ni hur jag verkligen dodgade dem där? Det var helt galet. Okej, rätt igenom väggen nu. Boom, skalla väggen. Han kommer ha lite ont i huvudet imorgon, men det är det värt. Det är det värt för att få högsta poäng. Nej, jag tänkte fel. Okej, ser ut som att vi går där. Vi dör orangea. Eller vad är det? Brun orange kanske här. Nu blir vi gul. Nice. Okej. Alltså det här spelet är ganska så beroende från kallande. För man vill ju... Okej, så nu kör vi. Det är ganska beroende från kallande. För man blir hela tiden bättre och bättre. Okej. Jag vet inte riktigt hur vi ska göra. Jag vet inte riktigt om man kan optimera sina slag där heller. Det där var väldigt dåligt. Väldigt, väldigt dåligt. Ah, det känns så skönt att uppgradera sin gubbe. Men nu kör vi. Okej, nu kör vi mina vänner. Och boom, rätt igenom. Wow, den här är svår. Men vi klarar det. Okej. Så, man ser alltså nätet där till höger. Hur långt vi har kvar på våran. Tills vi kommer upp till våran liksom ult eller vad man säger. Wow. Och det är inte långt kvar nu tills vi kommer bli superstora. Och sen kunna suga i oss allting. Kom igen nu. Lava, skojar du med mig? Det var helt galet, ja. Spring, Tommen, spring. Nej. Och där har vi alltså ulten, mina vänner. Vi suger åt oss allting just nu. Och nu kommer vi fram till bossen. Och jag vill bara köta sönder dig. Kom igen. Boom. Bask. Gånger 7. Kan vi komma längre än gånger 7? 7,2. 7,6. 7,8 nästan. Okej, det var nära i alla fall. 608. Wow, vänta. Vi körde igång direkt här. Vad är det som händer? Oh, det är en bossfight. Det är en bossfight just nu. Okej, det här blir väldigt spännande att se faktiskt. Vad är det för boss den här gången? Kommer Atomen klara sig? Kommer jag överleva? Kommer jag bli smiskad? Kommer jag få stryka av bossen? Det får vi se helt enkelt. Woo! Och mina vänner är med att jag håller på och springer här och ser väldigt cool ut med min nya hatt och grejer. Skriv i kommentarsfältet, tycker ni det är kul när jag testar lite roliga rom... Vänta, jag kan inte prata och spela. Tycker ni det är kul när jag spelar lite random mobilspel och sånt? Skriv i kommentarsfältet. What? Du är galen ju! Du är galen! Nej, jag hoppar hitåt. Woo! Och så slår man! Slår i magen! Det är där jag gör som ondast. Wow, jag skulle aldrig ha gjort sådär. Du kan inte slå mig för du är en noob. Wow! Kom igen nu! Okej, varför är jag så galen för? Det här är helt galet ju! Okej, vi måste klara det här nu. Slå han! Vi kör en multiplayer! Wow! Jag tappar så mycket av magon! Och han får flyga iväg! Wow, där fick han! Och rackar på någon! Vi är så grymma, mina vänner!